Programmet presenteras i samarbete med Hallstahammars kommun, Köpings kommun, Sparbanken Västra Mälardalen. Välkomna till Brottstopp där vi idag har två gäster med oss, Janne Sköldberg och Staffan Lindman. Välkomna hit. Tack för det. Om vi börjar att prata med dig angående det här med svartklubbar som har blommat upp i Köping. Vad har vi att säga om det? Det är så att i Köping framförallt nu så har vi ett kanske begränsat antal krogar. Det här gör att människor söker sig till andra miljöer nu. Det vi kallar i dagligt tal för svartklubbar. Det är alltså krogar som inte har tillstånd för någon verksamhet, privata klubbar. Mm. Det här vill vi varna lite grann för. Just i och med att i den här miljön så kan det vara lite otrevligt att vara ibland och när man inte har från polis och kommunens sida någon möjlighet att utöva någon tillsyn som vi har när det är offentliga tillställningar. Risk för att det kan hända våldsbrott, typ misshandlar. Och att även man kan hamna i olagligheter helt enkelt. Men är det så att det är olagligt att, att gå dit som privatperson? Nej, det är det inte. Men däremot kan det vara så att polisen misstänker olagligheter i någon form. Och då kan man bli indragen den vägen. Mm. Att man blir kallad som vittne eller något liknande. Okej. Okay. Så vi vill varna lite grann för det här. Att det är inte okej med den här verksamheten. Där Nej. Allmänheten kan gå vart som helst. Ja. Vi ska diskutera också det här med Kolsva. Där det har varit ett par fall av grov misshandel. Mm. Förra helgen, alltså lördagen 29 september, på eftermiddagen så var det ju två gäng som rök ihop där uppe vid Folkets park i Kolsva. Och där är polisen fortfarande i behov av uppgifter från iakttagelser i området. Mm. Framförallt Parkvägen, Bergslagsvägen. Vi är intresserade av alla uppgifter som finns gällande personer och fordon som man kan ha reagerat på av någon anledning. Vi behöver mer uppgifter i det här ärendet. Och det vill vi flagga för. Hör gärna av er om det så att ni har någon information. Men var det inte så att det var någon som trädde fram och tog på sig brottet? Jo, men vi måste ändå utreda det här den vanliga vägen. Vi behandlar det här som vi gör med alla brott. Att vi måste ha förhör, vi måste ha tagit målsägare, vi måste ha tagit vittnen. Mm. Vi måste ha tagit föremål kanske. För tekniska undersökningar och så. Därför vill vi ha mera uppgifter. Och vad ska man göra om man har någon iakttagelse? Man ringer till polisen 114 14 i första hand och säger vad det gäller. Så blir man hjälpt då, så att man får komma till rätt person. Ja. Och även Arboga har jag haft våldsbrott nu sista tiden här. Mm. Vad kan ni säga om det? Det vi vill säga om det är att polisen jobbar intensivt med de här utredningarna. Det pågår mycket arbete hos oss för att utreda de här brotten så noga som möjligt. Mm. Det vi vill få fram också det är att det är viktigt att man hör av sig till polisen när ett brott händer. Mm. Så att vi kan komma direkt när det har hänt. Så att vi har möjlighet att säkra bevisning och undersöka brottsplatser så att det kan ge någonting. Mm. Det är jätteviktigt att vi får reda på saker. Precis när det händer. Det är då vi kan agera som bäst. Och det är då vi har som bäst chanser att få en lagföring i slutändan. Mm. Så att det vill vi uppmana till att ring gärna polisen. Hellre en gång för mycket än en gång för lite. Är det någon anledning att vara orolig här och hålla sig inne när det har hänt så här mycket? Nej, man ska inte låta såna här händelser påverka ens vardag på det sättet att man håller sig inne eller är rädd eller orolig. Däremot så finns det ju naturligtvis en poäng i att man är försiktig. Mm. Att man kanske går två och två när man ska gå ute sent om det är mörkt och så. Mm. Men det finns ingen anledning att ändra sina rutiner i övrigt. Att hålla sig inne, det ska man absolut inte behöva göra. Och det finns ingen anledning heller. Nej. Och det förekommer ju en hel del diskussioner på nätet kring det här. Mm. Vi vill ju uppmana till att låta polisen sköta utredningarna. Mm. Sen är det aldrig fel om det är så att personer är ute och cirkulerar. Alltså det här med vuxna på stan och den biten. Och även om yngre personer vill hjälpa till och så. Det är inte det. Utan däremot när det uppmanas till saker som är direkt olagliga. Det är någonting vi tar helt avstånd ifrån. Och
vi vill ju att man ska sköta det här på ett annat sätt. Alltså att finnas ute, finnas tillgänglig för att kunna hjälpa människor och så. Och vara uppmärksam och rapportera in det man ser. Absolut. Mm. Och inte vara rädd för att ringa polisen om det så att man ser någonting man tycker verkar skumt eller någonting som kan vara intressant för polisen. Mm. Absolut. Men att ta lagen i egna händer, det är ingenting man kommer någonstans med. Det Nej. Blir bara ännu mer problem och otrygghet. Mm. Kommer det bli någon ökad bevakning i Arboga? Det kommer det ju bli. Mm. Ja, det är ju så att vi har ju redan sedan i våras planerat ett projekt i Arboga. Ett projekt som syftar till att öka tryggheten i Arboga genom framförallt att vi ska ha mer synliga poliser. Det ska finnas mer poliser på stan. Och det här projektet passar ju då väldigt bra just nu naturligtvis. Och vi drar igång här under oktober. Här. Och det blir ett antal poliser då som blir placerade i polisstationen i Arboga och utgår därifrån. Det här är ju poliser som redan finns i Västra Mälardalen naturligtvis. Så det är ju något tillskott vi får utifrån utan vi försöker hitta nya sätt att jobba på. Och då bland annat genom att ge de här poliserna ett extra ansvar för Arboga. Och att det är deras inriktning att jobba mot Arboga och mot problematiken där. Mm. Så förhoppningsvis så ska invånarna i Arboga snart uppleva att man ser mer poliser och att man känner sig tryggare. Bra. En sista fråga då. Det här med dubbdäck börjar komma på tapeten igen nu. Det är snart dags. Vad kan du säga om det? Jo, det är snart dags kanske att börja fundera på det. Och vi brukar ju få in många frågor så här års kring vad det är som gäller. Så jag tänkte passa på att berätta lite grann att från och med 1 oktober till den 15 april så är det tillåtet att använda dubbdäck. Det är den perioden som man får ha dubbdäck. Mm. Sen är det även så att från 1 december till den sista mars så ska man använda vinterdäck om det är vinterväglag. Och vinterdäck då menar man alltså både odubbade och dubbade fast det är vinterdäck. Då. Så då är det ett krav att man ska ha sådana om det råder vinterväglag. Mm. Om det på någon del av körbanan är snö och ismodd. Så. Men från 1 oktober alltså, så är det okej att köra med dubbdäck. Ja, där. Vad bra. Då vet vi. Mm. Tack så mycket. Tack för att ni kom hit. Och vi säger också tack för Brottstopp för den här gången. Vi är tillbaka igen om 2 veckor. Programmet presenteras i samarbete med Hallstahammars kommun, Köpings kommun, Sparbanken Västra Mälardalen,